God morgon internet. En sak idag ska naturligtvis handla om Mark Zuckerbergs keynote här på F8, den stora årliga utvecklarkonferensen för Facebook. Och jag kommer inte prata så mycket om produktnyheterna och sådär. Det kommer i kortare stories istället som du kan hitta på Instagram och på En sak idag stories. Utan här tänkte jag mer prata om det övergripande perspektivet, för att även om det har legat och bubblat länge och Mark Zuckerberg har pratat en del om det, så går han nu tydligt ut och deklarerar att the future is private. Och det här är en jätteomställning från an open and connected world. Jag tror inte det begreppet nämndes en enda gång idag, utan nu handlar det om privacy, och det handlar om fokus på interaktioner med familj och vänner. Och man likställer det också med kommunikationen inom communities, alltså att hjälpa till att bygga communities, hjälpa till att skaffa nya vänner och till och med kärleken och sådär. Men det här stora breda att alla ska kommunicera med alla, det är nu definitivt lämnat och övergivet. Och då händer ett antal saker, men jag ska börja med principerna bakom det. Han säger så att det är 6 principer som ska driva det här. Det ena, det är private interactions, alltså vi ska känna oss trygga i våra personliga kommunikationer, och det är det som fokuset ska ligga på. Den andra principen handlar om encryption, och det ska vi återkomma till, för det här är superspännande. Det kommer att bli en otrolig konflikt med våra statliga organ, med myndighet och governance här nu, när han säger att allting kommer att krypteras i våra interaktioner. Det handlar om det som man kallar för reduced permanence, alltså minskad varaktighet, och det är någonting som skaver lite grann hos mig personligen, att man verkar tippa över till det här. Vid något tillfälle så uttryckte han det till och med som att man ska känna sig trygg i att man kan säga saker utan att behöva stå för dem senare. Det är inte riktigt det internet jag hade tänkt mig, men det är en detalj. Han pratar om safety, och det handlar naturligtvis om alla former av säkerhet, alltifrån hate speech till fysisk trygghet. Han pratar om interoperability, och det här är spännande, för här knyter man nu ihop alla plattformarna på riktigt, så att WhatsApp, Messenger, Instagram, allting ska liksom hänga ihop, och du ska inte behöva bry dig om vilken plattform dina vänner är på, för ni ska ändå kunna kommunicera med varandra. Och så sist och kanske minst, men också tekniskt svårt, secure data storage, alltså att hela infrastrukturen ska stötta det här. Och för att kunna uppfylla de här 6 principerna så säger han också att vi som företag måste omvandlas. Så då pratar han bland annat om, det är 3 saker han lyfter fram. Han pratar om open and consultative approach. Alltså istället för att man bara bestämmer att nu gör vi så här, och så move fast and break things, så kommer man att ägna sig åt lång konsultativ, efterfrågande, utforskande, diskuterande tillsammans med alla stakeholders i detta. Den andra saken han lyfter fram, det är making sure our tools are used for good. Och här fick han det största jublet ifrån utvecklarcommunityt som ni kan tänka. Det är väldigt tydligt idag att i alla våra techbolag så finns det en stark drivkraft bland de anställda som jobbar i de här bolagen, att man vill att man ska göra gott. Va? Det ska inte handla om vapenexport och övervakning och sådana här saker, utan det ska handla om gott. Och sen den tredje förändringen som behöver göras är att man bygger om hela sin infrastruktur till att liksom supporta och stötta den här privacy visionen. Och det handlar ju då om allt ifrån rent tekniska grejer till vilka regelverk man sätter upp för vilka utvecklare som får lov att titta in i vilket material och sådär. Och det är liksom grunden. 6 principer och 3 stora förändringar för företaget som organisation. Sen händer det ju då ett antal saker. Och det första som händer egentligen, det är ju naturligtvis att Twitter-läktaren, som jag skulle vilja kalla den, hör om det här och säger att liksom, det här är ju någonting som man menar på att det här kommer aldrig att lyckas. För det går på tvären mot affärsmodellen. Det gör det inte alls. Man kommer fortfarande kunna sälja annonser på samma sätt. Man litar inte på Mark Zuckerberg i det han säger, för att han har ju misslyckats så många gånger och sådär. Och det var rätt intressant, för nästan det första Zuckerberg själv sa, det var när han hade sagt the future is private, så sa han så här: I know people have a hard time believing us. Our track record are less than stellar. Alltså, vi har ju många misslyckanden bakom oss. Men, säger han, we have shown time and again as a company that we can evolve. Och jag tror det är på riktigt. Jag tror att han menar det när han säger att man vill göra den här omställningen, att man ser den som absolut nödvändig. Inte för att de har suttit i kongressförhör och behövt svara på frågor. Inte för att det har gått åt helvete med Cambridge Analytica. Inte för att
det finns ett starkt tryck och en opinion, utan förmodligen på grund av två saker. Det ena är att han, att man ser i data, att man hör i diskussionen, man lyssnar på sina egna utvecklare, att det här är en riktning som man känner att man behöver dra det i. Men jag kan inte låta bli att fundera på om inte en del av det här också handlar om Mark Zuckerbergs egen resa. För när han skapade det här en gång i tiden med Open and Connected World, då var han en ung universitetsstudent. Idealistisk, lite crazy, så här va. Sen har han ju mognat, inte minst att han har två barn idag, att han har en annan, förmodligen en helt annan världsbild än vad han hade för 15 år sedan. Och jag tror inte att vi ska underskatta det. Jag tror inte vi ska underskatta det faktum att han idag värdesätter family and friends på ett annat sätt än vad han gjorde för 15 år sedan. Han är en mogen familjefar idag, och jag tror att det spelar roll. Sen så sa man också så här ett par gånger, det kändes rätt tydligt att det är en talespunkt. Man sa, no one can see your conversations, not hackers, not governments, not even us. Och exakt den formuleringen återkom tre gånger, tror jag det var. Och förutom att jag skulle önska att man vände lite grann på det och sa, not hackers, not us, not even governments. Så att det viktigaste hamnar sist. För att just att inte myndigheter kan titta in i de här konversationerna, det är nog det som jag tycker är det mest spännande, men också det som är det mest komplexa. För att här utmanar man verkligen hela idén om att jaga terrorister och hatbrott och så vidare i de här konversationerna som sker i digitala medier. Ja, det här är jäkligt spännande. Nu tycker jag att du ska fundera på det här, för att det vi har att göra här nu, det är egentligen att det är klart att vi kan bara fortsätta använda Facebooks produkter Happy Go Lucky precis som vi alltid har gjort. Men vi kanske också behöver fundera över lite grann hur vi kan se möjligheter i det här. Alltså hur vi kan, vi behöver ju inte hålla på och diskutera om vi tror på Zuckerberg eller inte. Utan nu handlar det ju för oss om att försöka begripa vad betyder det här för oss och hur kan vi göra nytta och gott av det här. Men kanske också är det så nu att vi igen behöver titta på sätt att komplettera det som Facebook var. För att jag älskar ju det vi kan göra här. Men det är ju en del av, vad ska man säga, den öppna publika kommunikationen som det känns som att Facebook kanske inte är så där jätteintresserad av längre. Så att en sak idag kanske behöver flytta tillbaka på sin egen lilla WordPress-installation igen och hitta ett eget hem där och så. Det om det, va? Klura nu på detta. Och sen som sagt, håll koll på storiesen, för jag kommer pumpa ut ett gäng här nu med de produktnyheter och förändringar lite mer konkret som Facebook släppte idag. Jag hoppas du gillar mina tankar. Nu vill jag lyssna på dina. Vi tänker tillsammans, eller hur? Och så en ny en sak idag imorgon, för det är en ny keynote imorgon också. Och då brukar det vara ännu mer så här visionärt. Då pratar man inte så mycket om var man står precis här nu framöver, utan det som händer imorgon, det blir det lite längre perspektivet. Sånt vi gillar.